Okej, ska vi filma den eller? Ja. Vad ska du? Jag ska hoppa på att kommer in på att filma sen. Nej, det är bara maskintvätt. Kolla han. Hula hoops. Jag är lite nyfiken på den här markeringen. Det är övergummen. Vad gör du? Det händer ju tre. Nej, det finns ju inte. Vad är du då? Jag vet inte. Hallå. Du är två som följer till. Hallå. Två! Ja. Där kommer några reflexer. Danne. Danne. Danne! Men om jag börjar prata så här! Så kommer vi inte prata. Kom då, Ducky. Kör vi. Va? Vi kör nu. Grabbar, om ni märker att ni kollar ibland hit överallt. Om ni märker att den inte längre... Det ser jag, ser inte här. Köp den. Okej, om ni märker att ni inte blickar då? Ja. Den, ja, se till. Den, ja, det kan man se. Ja! Så... För då är den död. Ja. Och varför den dör, det vet jag inte. Okej. Hej och välkomna till avsnitt 6 av Handen på hjärtat. Jag är sjukt nyfiken på vilka ni är som lyssnar. Vi har 120 000 lyssnare. Nu ska jag säga ett ord. Om jag inte kan säga det så måste jag swisha 100 kronor. Fortsätt prenumerera. Fel. På våran podd. Vadå fel? Vad är det som är fel? Du är så jävla bränd. Vad är det som är fel? Det är så bränd. Fortsätt prenumerera i alla fall. Jag kan inte uttala ordet prenumerera. Prenumerera. Heter så? Prenumeration. Vad gör du då? Jag ska kolla. Du ska. Jag fryser på min tröja. Kul. Men vad fan Rodda, du kan ju börja prata om... Jag kan börja prata om ditt skägg som gick där. Ja. Vad fan hände där? Danne, har du inget skägg? Danne gick från... Robin Williams till Justin Bieber. Mm. Okej. Okay. Men... men jag kom inte på den här andra skäggen. Gick jag en nyo, typ så i Good Will Hunting. Och sen så blev jag magsjuk för ett par veckor sedan. Och när man är magsjuk med skägg och mustasch, då... När man kräks så har man hela spyan kvar i facet. Mm. Och då började jag säga, fan det här är, det är äckligt alltså, det är inte så jävla fräscht. Färsk kycklingfilé. Kommer hem, öppnar det och det luktar alltså Anna. Men så frågade jag runt och liksom, du, du, Ducky sa, det är ingen fara. Nej, det luktar inte samma kyckling vi precis käkade. Det luktar illa om kycklingen, ingen fara, lagar det och äter. Vi var ute på Instagram och fick liksom 100 kommentarer. Och du kan flesta... aldrig ta råd. Nej, men jag frågade flera kockar. Hon är vegetarian. Han, helvete, vi börjar om. Jag var chilla, det var skittrevligt. På vägen hem, då missade jag mitt flyg. Varför? Vänta, låt mig säga. Kan du ha någonting med att göra att du är chilenare? Ni kan inte ens hålla tiden till er själva. Jag blir så jävla snäll. Problemet var att den här jävla digitala incheckningsmaskinen där, den hittade inte mig när jag försökte, när man scannar sitt pass, den hittade inte mig. Okej, men hur länge stod du vid den här manuella? Fem minuter, okej. Okay. Och så, hur lång tid tog det för att ta dig från den till disken där de hjälper dig? Den hittade ju inte dig. Så du var där 6 minuter innan. Det var stängt. Men hade han varit där en timme innan, då hade han haft tid och bara, shit, den hittar inte mig, det är lugnt. Då går vi till henne kärringen såklart. Som sitter där. Framförhållning är jättebra. Exakt. Funktionen. Nej, men då hade det ju stått, alltså check-in closed. Hur som? Ja, du kom liksom med 5 minuter på dig att checka in. Jag sa det, jag frågade innan. Jag vet att tvättmaskinen... Yes. Jag hatar Ducky. Är det sant? Vi skulle börja spela in 6. Jag måste hänga upp tvätten! Nej.
Ja, det har ju hänt dig, Ducky, en gång på salongen. När då, vadå? Du kommer in på salongen, så är det en tjej där. Du bara, tja! Så gör den en sån här fistbump. Just det, jag fistade. Nej, fistbump. Fistbump, okej. Och hon såg lite frågan och typ så här, hej. Liksom, typ så här, är det så vi hälsar? Sen så sätter sig den här jävla idioten. Och typ googlar henne, kollar upp henne på Instagram. Jag går upp på Instagram, fan är det hon eller är det inte? Sen bara, tja, det är dig! Och då tror jag... Så jävla bränd i huvudet man är. Så. Och då tror jag att de känner varandra. Sen så reagerar han som att han har gått samma klass som henne. Fast de känner inte varandra. Och sen ska han liksom säga, åh förlåt, typ så är det du som att de känner varandra. Det är superkonstigt. Jo men det är nya samhället liksom. Ja, men vi känner inte varandra. Men vi känner varandra via det här jävla medierna liksom. Men, Insta-life. Ja, Insta-life, eller vad fan man så kallar det. Men det var bara, jag kände mig bara såhär, tja, hej, bara finns det liksom. Och sen så bara, så får det tics, för jag måste alltid, om jag kollar en jävla låt eller någonting, jag måste alltid, du sitter ju alltid och markerar. Om du kollar en jävla låt, alltså du är så jävla kör. Om du kollar upp en. Om jag kollar, nej men jag sitter och tittar på YouTube, jag tittar på en. Ja, du tittar på en musikvideo. Ja, musikvideo. Eller vad som helst på YouTube då. Hon vill alltså att vi ska prata om våra egna erfarenheter kring att ljuga eller bli ljugen för. Ja, jag tycker inte att man ska ljuga. Sen tycker jag absolut inte att man ska inte ställa frågor man inte kan hantera svaret på. Förstår du? Om jag, liksom, jag vill inte veta om du har snott pengar från mig. Så därför frågar jag inte. Fråga inte saker som du inte kan hantera svaret på. Så enkelt är det. Tiden går. Har ni något som ni vill ta upp? Nej. Ja. Bananer. Varsågod. Äter ni bananer som har blivit mörka? Vad ska man säga? Mörka i parentes, gamla. Eller äter ni hellre de här som är liksom gröna på väg att bli gula? Jag äter hellre ifall de är på väg från liksom gula till brunt än från grönt. Jag tycker inte att det smakar lika gott, så att jag äter dem gärna när de är liksom perfekt mogna. Ja. För mig, perfekt mogna bananer, det är när hela bananen blir mer och mer mörk och insidan fortfarande är som den ska ha, gul liksom. Det är nu de är som godast! Det är fan sött och gott! Apropå det, den här veckan så kommer det inte komma något YouTube-klipp från podden, utan istället kommer Ducky lägga upp en tutorial på framåttorkning. Okej, ska jag? Det har du lovat. Jag fixar det. Jag ska visa er där ute hur man torkar sig i arslet. Framifrån. Jag ska göra en till grej. I förra podden, eller var det förra podden, jag och Danne pratade om man rullar pappret nerifrån eller bakifrån. Ni som har lyssnat på den podden känner igen det här. Jag säger framifrån. För att pappret faller framifrån. Danne säger bakifrån. Nej, säger uppifrån. Uppifrån, förlåt, uppifrån menar jag. Vi är alla överens om hur pappret ska ligga. Ja, men hur vi kallar det. Ja. Jag ska göra en video på det. Så alla ni som lyssnar, gå in på YouTube om en månad när jag har gjort det. Nej, det ska bli den här veckan. Så nu drar vi lappar från våra lilla... Men för att vi lägger tillbaka lapparna som vi har läst. Jaha. Jag fick också någon fisfråga. Fisa efter vart femtionde steg eller rapa efter vart femtionde steg. Alltså om jag tar fisa efter vart femtionde steg, då är det en minskning på vad jag gör nu. Så att jag tar det alltså, utan problem. Yes. Glöm inte att prenumerera på käften. Vilket skitavsnitt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,